Ja, då börjar vi närma oss läckaget och ett första problem som man ser. Ville ta loss de här, men då har man valt att tagit vanlig järn som är magnetiskt. De här syns ju inte, så man kommer först åt dem på insidan. Istället för att resten av det som finns på utsidan är ju självklart rostfritt stål. Så att här har man sparat in och det ser inte bra ut. Jag ska försöka få ur de här, men de kommer säkert gå sönder. Ja, jag ska prova. Annars har jag lossat här. Ja, lyckades få ur dem. Knackade, höll i dem med polygripen och så slog bredvid med hammaren. Båda blev dock lite böjda. Rost i en högtryckstvätt. Morr. Kommer ut väldigt mycket vatten ur den. Fast det är öppet här och det är öppet här. När jag lyfter på locket här. Ska försöka få ur den här så ska vi se hur man får loss det på något vis. Okej, ifall den nu har kommit i lagarläge så drar man den här utåt. Och sen kan man lyfta bort den här lite försiktigt. Och ja, den ser faktiskt tät och fin ut. Jag ser inte något fel nu. Ser ingen spricka i den här. Men den här är såklart säkert en del man kan köpa. Cool grej. De här går som ner, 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 ner. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Men de trycker väl vattnet på något vis. Jag törs inte starta den nu. Då kommer det bli kaos. Och här är elen. Och den kunde man bara lyfta rakt upp så här. Det var inga konstigheter. Och ta bort jordsladden. Nu har jag tagit bort de här skruvarna. Och då trycks den här upp automatiskt. De här ja, cylindrarna här åker ner. De här schyssta packningarna där ligger kvar. Nästan som ventiltätningar. Det ser exakt ut så. Nu vill lyfta och se vad som finns här då. Åh! Där är olja. Vänta lite. Sådär. Nej, men ens tätningarna ramlade av så jag vill lägga tillbaka dem åt rätt håll så jag har koll. Ja, det här ser ju väldigt mycket ut som olja. Det har kommit vatten i faktiskt. Men då förstår jag hur det funkar. Den här roterar och olika sidor är upp. Och det gör ju att det pumpar naturligtvis. Där är en skruv. Ja. Det är inte bra det här. Men det snurrar ju fint ändå. Väldigt fint. Ja, det här är alltså den enda rörelse som sker. Från elmotorn där under. Man ser ju kopparen. Så det är, här är så torrt utrymme. Här är olja och strax ovanför vatten. Jag ska ta och hälla ut oljan. Så där har vi fått stått och rinna ett tag. Det ramlar ut lite delar då. Handskar på förstås. Som man ska vi tänka. Man ska lägga tillbaka dem i rätt ordning. Den var ju överst. Så det måste vara så. Ja, fega med handskar kanske ni tycker. Men man ska vara försiktig med olja. Man kan faktiskt få en överreaktion. Och känner ni mekaniker så är det vanligt att man faktiskt får överreaktion mot olja och framförallt diesel. Och sen kan man i princip aldrig mer jobba med det. Eftersom man blir superkänslig. Ja, jag ska ta och torka rent här. Får vi se hur det ser ut. Men det har definitivt kommit in vatten. Och då finns ju lite så här. Det är väl överdrivet, men man måste säga att en droppe olja förstör 1000 liter vatten. Och precis åt andra hållet. En droppe vatten förstör 1000 liter olja. Jag vet inte om exakta måtten, men den här oljan är inte bra. Men lätt att byta såklart. Så där. Ni som vet, ni vet. Men man håller den ju bara upp och ner. Över en handduk. Och sen kör den med bromsrengöring. Självklart. Och sen ångar det bort av sig själv och tar med sig oljan också. Det är lite kvar i koppen. Jag ska ta bort det. Ja, men fram kommer ju
Väldigt vackra saker, kullagret. Och den här har supersnygg sån här bana som det går på. Sådär. Ja, det är en pump. Så hydraulolja ska funka alldeles utmärkt. Och det gick ju ungefär upp till halva den här. Det vill säga det här kullagret ska ligga i olja. Ja, med det sagt. Jag hittar ingen spricka i den här eller någonting som är konstigt. Lite tråkiga rostmärken bara. Men det har jag ju nämnt. Här uppe skruvas den ju på. Så där läcker det ju inte. Eller kanske där. Ja, antingen så tror jag att det läcker här. Så jag kollar upp den när man är på slangen där. Den skruvar man ju dit. Men den sitter ju här uppe. Uppe på tvätten. Ja, kanske. Eller så är det den här O-ringen som ska bytas av packningen. Men den ser skämsfräsch ut. Här nere, jag får inte loss den här men man kan röra den. Men det var inte där vattnet kom ifrån utan det var någonstans här uppe. Så ja, fortsättning följer.